Nu tutar vi vidare med källkritiken och vi har kommit fram till punkten saker man ska ställa. Frågor man ska ställa sig. Det ska vi ta och prata lite grann om nu tänkte jag. Det finns några frågor som man borde ställa sig när man tar del av information. Källan som vi läser ur eller tar del av rättare sagt, är den äkta? Är det en äkta källa som vi har framför oss eller är det möjligtvis en falsk källa? Beroende, vilka andra källor är den här källan beroende av? Varifrån kommer informationen? Tidsaspekten, berättar källan om någonting som har hänt nyss i tiden eller är det någonting som har hänt för länge sedan? Och slutligen tendens. Den här källan som vi tar del av, eh, vilken tendens har den? Det vill säga, är den vinklad eller inte vinklad? Det här är fyra kriterier som vi behöver ställas inför så att säga när vi tar del av information. Och de här fyra kriterierna tänkte jag vi skulle ta och eh, prata lite mer om. Jag har hittat på ett eh, fantastiskt bra sätt att komma ihåg de här fyra. Ni vet eh, ädelost. Ä och ost tar vi ut där. Jag vet, det är krystat men det funkar. Ädelost. Jo! <laughs> Ä står för äktheten. Eh, för att, för att en källa ska vara bra ska det klara av äkthetskriteriet eh, som vi nyss hade. O i Ost. O står för oberoende. Den här oberoende tar del om eh, eller tar hand om det här eh, oberoende eller det här beroendekriteriet som vi hade. <hör> S är samtida. Är informationen som vi eh, tar del av har den med rätt tidsepok så att säga att göra. Så där kommer tidskriteriet in. Slutligen T för tendens. Eh, vi uppfyller tendensvillkoret med huruvida informationen är vinklad eller inte. Så ädelost är OST. Äktheten, oberoendet, samtida och tendensen. Så ädelost, kom ihåg, ädelost. Det är gott också. Har ni testat ädelost på pepparkakor? Riktig höjdare, jag lovar. Fast det var inte det vi pratade om nu. Nu pratar vi om något helt annat. <hör> vi börjar med äkthetskriteriet. Framför oss här så har vi eh, tre ganska kända saker som inte är äkta. Eh, ni känner säkerligen igen dem. Gen. Känner säkerligen igen de här sakerna. Det är tre saker som alla inte är äkta. En äkta källa, för att prata om äkthetskriteriet, en äkta källa är en källa som är det den utger sig för att vara. Eh, motsatsen till en äkta källa är en förfalskning och här i bilden så ser vi lite olika exempel på förfalskningar. <hör> kriteriet ja. Den här källan som vi tar del av, är den beroende av någon annan eller är det förstahandsinformation som vi har? <laughs> det kan ju vara så att ett vittne till ett rån exempelvis har förstahandsinformation om händelsen. Men när polisen intervjuar vittnet så blir ju polisen en andrahandskälla. Och sedan när reportern frågar polisen så blir ju reporterns tredjehandskälla. Och så skriver reportern det i tidningen och så läser jag tidningen och berättar vad jag läste i tidningen igår vilket gör mig till en fjärdehandskälla. Så att ta ett hänsyn till beroendekriteriet är en bra idé. Vad det gäller beroendekriteriet så grundregeln är ju att vi försöker alltid att hitta en primärkälla, en förstahandskedja. Eh, vandringsägner har ju en viss tendens att eh, fullständigt tappa det som eh, ursprunget handlade om så att säga. Ni känner, ni har säkerligen sett den här viskningsleken att eh, en person säger någonting som säger det till en annan person och så vidare. Vi har en bild framför oss här där vi har personen i grön tröja ute till vänster som då eh, berättar någonting om en förstahandskälla eh, och sedan så ser vi då hur informationen förvanskas i eh, olika, leg olika led här. <hör> Man Pratar ofta vad det gäller beroende pratar man ofta om horisontellt beroende också. Eh, vi har ett begrepp inom horisontellt beroende som vi kallar för narrativ smitta. Eh, att man omedvetet beroende på att man tar del av, att man smittar in så att säga sin egen världsbild i det hela. Man eh, tar in bilder, filmer, böcker, historier och så vidare som som kan tänkas ligga i närheten av vad informationen kan tänkas handla om och så väver man in de delarna som en, som en komponent i eh, sitt narrativ och då har vi då drabbats av det som då kallas för narrativsmitta. smitta. Eh, rädsla, tvång och så vidare är andra faktorer som har med eh, horisontellt beroende att göra. Kanske är det att chefen är närvarande och då, då kanske man formulerar sig på ett annat sätt så att säga. Eh, normalt beteende har också med horisontella beroenden att göra. Eh, om vi har eh, öppenhjärtiga diskussioner, exempelvis om något, så har man då gått in med föreställningen att vi har vitt skilda åsikter om något. Eh. Så vad det gäller beroende så finns det då flera olika saker som tar hänsyn till då. Vad det gäller beroende så finns det då många olika aspekter av beroende som... Ursäkta mig. <laughs> många olika aspekter av beroenden som... Nej, nu ska vi se var vi var någonstans. Jo, där. Sorry för att jag snurrar till och kommer när scrollhjulet på musknappen och det är ingen bra idé. Så, beroendekriteriet i alla fall. Vilka källor är det som vi är beroende av för att kunna påstå någonting? Sen har vi det här med olika källor. Det här med förstahandskällor och andrahandskällor som vi pratade om här. Jag vet att det är lite krystat men jag var tvungen att få in lite bilder på Stefan och Johan här. Eh, till vänster i bilden för de som möjligen inte ser det redan nu så har vi då eh, en intervju med Stefan Liv, legendarisk målvakt i HV71. Jag har muggen! Eller vattenflaskan i alla fall. Eh, intervju med Stefan Liv, det gör att Stefan Liv blir en förstahandskälla. Han är en primärkälla. Han berättar saker som han har upplevt. Till höger i bild så har vi en intervju med Johan Davidsson, nummer 74. Och i intervju med Johan Davidsson så berättar Johan om Stefan Liv. Nu känner de visserligen varandra väldigt väl, men det ger ändå att Johan Davidsson blir en andrahandskälla. För Johan Davidsson berättar någonting om Eh, Stefan Liv, vilket ger eh, en förstahandskälla till vänster i bilden och en andrahandskälla till höger i bilden. I förstahandskällan så berättar Stefan om någonting och i högerbilden så berättar Johan någonting om Stefan vilket gör att eh, Davidsson blir i det här fallet en andrahandskälla. <hör> Nästa punkt. Tidskriteriet, hur lång tid är det som har gått mellan händelsen och dess att händelsen eh, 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 skrivs ner eller fotas eller vad det nu kan vara. Tidskriteriet helt enkelt. Kommer du exempelvis ihåg vad du gjorde den 13 april 2007? Det är väldigt svårt att komma ihåg vad man hände. Det kan ju ha gått lång tid mellan händelsen och när källan berättar om händelsen. Under den här tiden så har man ju alla möjligheter som finns att glömma av saker och ting. Dagböcker som vi har här till vänster i bilden. Om man bara håller sig till att anteckna det som händer dag för dag blir den informationen betydligt mer tidsk tidsbestämd om man förtäljer historien samma dag som den händer så kan man mycket mycket lättare komma ihåg vad man faktiskt gjorde 13 april 2007. I de flesta fall så vill vi ha ett så nära tidssamband som möjligt. Att återge en berättelse i så nära tidsanknytning till det att det som har inträffat det vi vill berätta om. Att ha så kort tid däremellan innebär att vi, vi håller oss ajour och vi befinner oss mer på den platsen än annars. Det finns dock några tillfällen där det blir mer säkert eh, efter dessa tid har förflutit så att säga. Det är inte så att all information blir gammal. Om vi får tänka igenom saker så kan saker kanske komma fram till ytan som vi inte hade tänkt på tidigare. Låt oss säga att det är en naturkatastrof och vi läser en källa som berättar om hur många som har dött av den här naturkatastrofen. Om vi rapporterar om det samma dag eller fem år senare så blir då siffran mer tillförlitlig fem år senare. Så All information blir inte gammal helt enkelt. Den kan dessutom bli mer trovärdig efterhand så att säga. Och tendenskriteriet. Här har vi då en, vad jag tycker i alla fall, en bra bild som förklarar tendenskriteriet. Vi har de blåa spelarna som har sin bestämda uppfattning om vad som har hänt. Och vi har de röda spelarna som har sin bestämda uppfattning om vad som har hänt. Där är högst troligt två helt olika uppfattningar om vad som faktiskt har hänt. I mitten står då en neutral part i frågan, domaren, som då har sin bild över vad som har hänt. Så här har vi då frågan om huruvida saker och ting är vinklade eller inte. Blåa laget vinklar antagligen händelsen åt ett visst håll som troligen sätter det blåa laget i ett bra ljus medan de röda spelarna troligen sätter en vinkling på händelsen som gör att de röda spelarna kommer i bra ljus. Nu ser jag att domaren är på väg att dra upp det röda kortet här så jag undrar om om <lådbin> ena sidan i det här fallet verkligen hade så korrekt vinkling på det hela. Att vara tendentiös, tendeniös, det är ett dåligt ord jag vet, Tendenjöst brukar man ha för ord på huruvida man har ett intresse i fallet eller inte. Om man är tendeniös så är man antagligen vinklad eller man är partisk, man är subjektiv. Om man är fri av tendenser brukar man vara inte vinklad, man är opartisk eller man är objektiv. Grundregeln är alltid naturligtvis att vara misstänksam, lite cynisk i sin tolkning. Vem är det som har intresse i målet? Vem är det som möjligen kan vara tendeniös? Eh, vi har olika typer av information. Eh, Huvudsaken är att vi tittar på fakta. Men den fakta som vi presenteras för, är det all fakta eller är det en del av faktan? Eh, förklaringar, det låter också som någon viktig sak att ta hänsyn till men förklaringar på händelser har ju en viss tendens att vara just tendentiösa också. Hur förklarar vi de där sakerna? Efter det att informationen har nått oss så ska ju informationen tolkas. Tolkningen innebär att den input vi tar reda på, den input vi får fram, på något sätt ska filtreras och filtreringen av den här inputen den filtreras ju genom väldigt många olika lager när vi får någon form av information så filtrerar vi den mer eller mindre omedvetet genom ett stort antal filter. Alla de här filtrena är uppbyggda av en världsbild eller en världssyn som varje individ har. Varje gång vi får reda på någon form av information så kommer vi internt att tolka den här informationen genom alla dessa filter som vi som människor har genom ja, under den tiden vi har levt skapat oss helt enkelt. Så information som vi tar reda på, källor som vi tar reda på, den tolkas genom filter för att på något sätt kunna, <coughs> kunna bli representativ. Den högra bilden här förklarar det ganska väl med tolkning. De personerna som står och tvättar den här elefanten. Den som står längst bak tänker på ett rep, den som står i mitten tänker på en stor tegelmur och så vidare. Så vi har tendensen att tolka information som vi ställs inför. Så det där var en liten fortsättning och hoppas att ni alla kommer att komma ihåg ledordet ädelost. Som inte bara är bra på pepparkakor utan även är en liten ledsagare för att komma ihåg de här fyra viktiga kriterierna när det gäller att tolka information som vi har ställts inför. Tacka för uppmärksamheten, ses om en stund. Hej!